Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Invändigt finns ett i Karia J. I täten följt av 2 Girls Around the World. Sedan följer som tredje 8 Chattanooga Ladej. Följt av 4 Vienna Wine, galopp för 5 Mai Memphis inledningsvis. Likaså för 7 Cobra One. Vi hade galopp också för favoriten 9 Reality Hill. Då har vi 4 Vienna Wine fram upp utvändigt om nummer 1 i Karia J. Testar för täten ur första svängen 4 Vienna Wine. Kör mot 1 Ikaria J. 500 meter. Klockan då på 4 Vienna Wine som ifrån 20 meters tillägg inlett på 1.18. Sedan följer längre ner nummer 6 Miss Serena. 3 på innan 2 Girls Around the World på gång nu också. 10 Ninja Star. En bit ner finns 8 Chattanooga Ladej. Följt av 3 Amin Machine. Där bakom även invändige 5 Mai Memphis. Ut som 3 i andra spår 8 Chattanooga Ladej. Kommer här ur svängen längre ner 9 Reality Hill som är på väg att få kontakt med klungan. Där 4 Vienna Wine leder inleder för sin del på en 20. 6 Miss Serena finns på utsidan. Ryggledaren 1 i Karia J. Galopp längre ner 5 Mai Memphis. Vi har 10 Ninja Star under avan. 10 Ninja Star var på gång i tredje. Vi har i andra ytter 8 Chattanooga Ladej. Ryggledaren är Ikaria J. Där bakom nummer 2 Girls Around the World. Som följs av 3 Amin Machine. Har de ute på den sista bort till långsidan 4 Vienna Wine. I ledningen med 600 meter kvar, uppvaktad av 6 Miss Arena. Där i andra ytter 8 Chattanooga Ladej. I rygg på ledaren 1 i Karia J. Längre ner 2 Girls Around the World. Kommer här i mitten av den sista svängen med nummer 4 Vienna Wine. 4 Vienna Wine, halva längden till 6 Miss Arena. Vi har 8 Chattanooga Ladej där bakom. Vid upploppets början så provar 8 Chattanooga Ladej via tredje. Här kommer 8 Chattanooga Ladej. Vi har 6 Miss Arena i andra spår invändigt. Alltjämt 4 Vienna Wine. 4 Vienna Wine. 6 Miss Arena finns på utsidan. Det är 4 Vienna Wine med kort bit kvar. Det är 4 Vienna Wine. Lopp 2, V5-1. Här segrade nummer 4, Vienna Wine och William Ekberg. 2, nummer 6, Miss Serena. Och 3, nummer 1, Ikaria J. Ordningsföljden 4, 6 och 1. Vienna Wine är uppförd av Peter Martinsson och ägs av ICKB Uppsala. Fredrik Linder, tränar William Ekberg, körde till segern. Segertiden 18 och 3.
Hederspris till segrande hästs ägare. Ja, segern i VFM:s första avdelning går till Vienna Wine som vinner och gör det ganska så enkelt innan det är klart och gör det tillsammans med William. Grattis! Tack så bra. En notis från sidan där i utgången av första sväng när du testade mot ledning mot Kevin så såg jag att Kevin han bara satt och skakade på huvudet. I det där läget, vad tänker du? Nej, jag ville prova i ledningen idag. Det var sista starten så att var kul att jag fick komma till spets i alla fall och tycker att det vinner så pass enkelt. Okej, ska hästen vidare till annan regi? Ja. Okej, men du när de skakar på huvudet, man bryr sig inte i sånt eller? Man kör sin egen häst, jag tänker att man får de där signalerna men det kanske man alltid provar med. Ja, jag tyckte jag var ganska så bra på det från start och var nära de som stod på start där. Och det gick väldigt sakta i svängen så att jag provade att köra då. Mm. Och sen då? Sen körde vi på, hon sprang och klippte med öronen och jättefin häst, lite dåligt läge för hans del kanske, men ja, är det så? Ja, vad vi hittar på där då, och om vi söker oss framåt tidigt eller om vi sitter klart i alla fall. Grattis! Tack! Segerflering får vi av Vienna Wine och William Ekberg.